Ja, det ser ganska konstigt ut. Jag tycker att polisen när det gäller till exempel det fall som ni drog upp för 8 veckor sedan, att man borde i eget intresse kolla det mycket snabbt och mycket noga, att man inte har gjort det. Det finns ju en väldig, vad ska vi säga, misstro bland människor ute i Sverige idag mot, som säger att det här är någonting som man smugglar undan och så vidare. Jag tror att de flesta människor skulle acceptera att vi inte hittar Palmes mördare. Men känslan av att de håller på att lura oss, som är mycket vanlig, den är förfärlig, och särskilt om man nu lägger ner mordutredningen. Jag tycker att det vore så enkelt att kolla alla de här uppgifterna. Visserligen finns det 10 000 eller 100 000 uppgifter sammanlagt, men vissa är ändå väldigt centrala och bör undersökas. Problemet är ju om man har bestämt sig för att det är en knäppskalle och söker efter en ensam mördare. Då måste man, och det är möjligt att det är det, då måste man ju väga det mot den totala bilden, indiciebilden, och säga var pekar den huvudsakliga indiciemattan mot. Och den tycker jag pekar på att det är flera personer som står bakom. Jag är övertygad om att Ölvebro skulle köra över sin döda mormor om hon nu levde för att få fram rätt mördare. Det är jag helt säker på. Men problemet är ju att vissa undersökningsuppgifter är svårare än andra. Polisen besitter mycket stor kompetens i att söka efter ensamma galningar med kriminellt förflutet någonstans bosatta inom Stockholmsområdet, gärna alkoholiserade och lika galna i skallen och så vidare. De kan till och med ha register på dem. Det finns många som kan skvalla. Det vill säga, det är ett relativt lätt område där man har stor kompetens. Men inom andra områden som faktiskt av indicierna att döma är lite grann troligare, av typ internationella konspirationer, Iran-Irak-medlarfallet, Sydafrika, polisspår och så vidare och så vidare. Då är det mycket svårare att komma åt. Då är det fel folk som utreder för den typen av Då är det fel folk som utreder därför att där har de faktiskt ingen kompetens. Det är oändligt mycket svårare, och annars är det oändligt mycket troligare också. Men var finns då den kompetensen? Detta är ändå Riksmordkommissionens folk. Ja, det här är faktiskt så att det här är en politiska beslut. Notera att när det gäller till exempel Iran-Irak-medlaruppgiften, det överfördes efter 3 dagar efter mordet till UD som skulle utreda det. De har inte satt knäpp om frågan, och det är ändå ett stort fält. Enkla sanningen är väl att det skulle vara oerhört pinsamt om det vore en internationell konspiration där något enstaka land står bakom. Vad skulle vi göra? Saker. Men vi ska komma in på en annan sak. Det är den mått av önsketänkande som kan finnas här. Att det skulle vara en ensam galning, en knäppskalle, det är ju en lösning som är väldigt lindrig. Jag ska läsa lite ur en bok som Ulf Adelsohn skrev, det är hans memoarer från tiden som partiledare. Han berättar att han någon dag efter mordet blev uppringd av Ingvar Carlsson, som då hade efterträtt Palme och som var nybliven statsminister och partiordförande för Socialdemokraterna. Och Adelsohn skriver: Ingvar Carlsson sa också att när nu detta hade hänt hade det varit bättre om det varit en enstaka vettvilling. Men det verkar mycket väl planerat lång tid i förväg. Det är ett tecken på att det finns en grupp som inte drar sig för något för att skada det svenska samhället. Det är i så fall mycket allvarligt. Det här är väl möjligtvis ett tecken på ett önsketänkande som genast blommar upp i de högre maktskikten. Tycker ni inte det? Jo, och det blommar upp säkert hos oss alla. Man kan tänka sig i det fall att någon utländsk nation har planerat och genomfört det här politiska mordet med en stor organisation, med en enstaka människa som skjuter till slut, som kan vara en knäppskalle i och för sig, men organisationen står bakom. Det skulle ju bli förfärligt komplicerat för Sverige. Vad skulle vi göra? Skulle vi gå till en internationell domstol? Det är alltså groteska förhållanden. Det är klart att alla önskar en tydlig, ensam, gärna galen människa. Det är det alla. Men kan ni tänka er att man till och med går så långt att vissa lösningar får inte tas fram? Alltså exempelvis att det skulle skada landet, tron till rättsväsendet, om exempelvis säkerhetspoliser eller poliser är inblandade. Ja, det var många år jag tyckte att det här polisspåret var nonsens. Jag trodde inte en sekund på det. Alltså jag blir ju långsamt allt mer irriterad när
indicier pekar i den riktningen saker inte blir undersökta. Det är faktiskt väldigt irriterande att man inte gräver ordentligt. Mm. Och när man säger det är förmodligen en knäppskalle och så åker man till USA för att göra en psykologisk profil, så gör amerikanska polisen en psykologisk profil på knäppskalle. Jag förstår inte varför de inte vänder sig till mig, för jag skulle kunna göra ett en skönlitterärt högstående beskrivning av en knäppskalle baserat på erfarenheter från världslitteraturen, särskilt Dostojevskij. Det är ingen konst. Men sen blir det returinformation och så kommer de tillbaka och säger vi hittar inte den här knäppskallen. Ja, men det var ju grundpremissen som var allt för begränsad. Så därför blir det inte. Det ligger allt för många olösta problem inom ett bestämt fält. Och det är av mig misstrodda polisspåret för att jag ska vara riktigt nöjd med det här. Jag läste den ökände Ebbe Carlsson och hans PKK-spår. Han har sagt en gång att man hittar Palmes mördare om man följer PKK-spåret till botten. Och alla trodde att han menade PKK. Han kan ha menat den som placerade ut det falska PKK-spåret i medvetenheten och lät så att säga sökandet gå efter detta, som kanske var någon efter polisspåret. En ytterst intrikat och komplicerad tanke. Men varför inte? Som någon slags desinformation. Eller? Ja.